Och här är full fart på Farstubron. Det är en sak jag tycker är viktigt att berätta för er, så är det att tänk på utemiljön. Om man ska göra ett hus julfint så är det väldigt viktigt att, tycker jag, när man kommer fram mot huset, en krans på dörren eller någonting som känns välkomnande. Och göra en julgransgirlang är ju så himla enkelt, så det är dumt att bara låta bli det. Finns att köpa plast, finns att köpa, men vart tog känslan vägen? Lite jobb, men frågan är om inte det... Alltså, vad behöver man? Man behöver ett rep. Kvaliteten spelar ju ingen större roll. Ta ett rep. Har ni något som hänger i garaget, använd det. Man behöver granris och ståltråd. Små buketter, lägger an mot repet, knyter runt, och då får man det här lite... Ni ser vad som händer, det blir ganska rejält liksom. Och det är väl det här som är skönt, rejält. Ja, inte så svårt, det är bara att köra på här.